står på mittpunkten och får äran att ta alla Häckenspelarna i handen nu med sin flagga också. Kenny Andrén i täten, Rein Almqvist så småningom och så alla de andra Häckenspelarna som vet att nu gäller det. Nu ska vi inte släppa till något onödigt. Finns det inga mål i början i alla fall, så att Norrköping får en flygande start. För det är naturligtvis det sämsta som kan hända om man ser det med Häckenögon. Och här spelar man inga Häckenlåtar på läktaren inte, utan här spelar man med Mats Johansson, målvakten, och även domaren som blåser frispark för Mats i det läget. Och det gäller ju att orka stå emot hemmapublik och allting. Och Per-Arne Morin är väl kanske en sån domare som orkar med det med sin allsvenska rutin. Han kommer farligt upp för Karlsson som kommer på vänskant, så försöker han skjuta, så hittar han Harald Sörensson som på bilderna här står i misstänkt offside-position. Men så ser man längre bort, så sitter en Norrköpingsspelare nästan på kortlinjen och upphäver hela offsiden. Och det står 1-0 för Häcken som är hur glada som helst. Och då räknar vi snabbt ut att Norrköping måste göra 4 mål. Det räcker inte med 3-1 för att vinna Häcken på att de har gjort mål på bortaplan. Norrköping måste göra 4 mål. Och det ska väl knappast kunna gå med ett så stabilt och homogent lag som Häcken har i dagens läge. Och Janne Svensson känner nog på sig att det här blir svårt. Han springer och springer nu och han är fram och irriterar. Men några 4 mål ska det. Uffe Karlsson alltid med och markerar och täcker. Och Stefan Andersson nickar undan. Så kommer ett skott. Mats Johansson är mycket bra räddning. Så kommer en returchans idag, så sparkar Norrköpingsspelaren lite skevt och så går den chansen. Flyttar vi fram till en Norrköpings frispark som slås fram, och tacklas Mats Johansson och Janne Svensson. Ingen åtgärd från Morin, skulle det naturligtvis ha varit, men där rinner ut i sanden ändå. Och det klarar upp sig för Häcken den här gången. IFK, IFK hejar man på läktarna. Undra på det, det är Norrköping vi är, det är över 7000 åskådare. Och alla vill naturligtvis se att Norrköping inte ska behöva åka ur allsvenskan ner till det förhatliga division 2-spel. Ska alltså gamla fina IFK Norrköping ramla ner i division 2. Mycket tyder på det nu länge. Och sen farlig nick som Sydansson gör en strålande fin räddning på igen. Han har den gamle Älvsborgs målvakt som gjorde över 40 matcher i allsvenskan för Älvsborg. Diskuterar lite grann, tycker att domaren ska säga till Norrköpingsspelarna, men innerst inne så vill de bara en sak, att tiden ska gå. Står de 4 vice männen, de brukar vara 3 vanliga fall, men i Häcken är de 4. Lars-Gunnar Lindgren den här gången en boll framåt till Sonny Karlsson som klackar bakåt, kan bli farligt. Peter Friba skjuter utan. Som vice ordförande och alla de andra som hjälper till med allting ska de få se Göteborgslaget. Är det en farlig situation? Ska det inte vara frispark där, tycker ni? Janne Svensson är det som trycker till Mats Johansson. Och så får Jan Kalén slå in med kvitteringsbollen 1-1 här. Men Häckenspelarna bryr sig inte om att protestera så mycket mot domaren. Men då skulle väl Mats Johansson ha frispark där. Man får ju inte kasta sig på en målvakt hur som helst. Men man vet att det bara är ett par minuter kvar att spela här. Och Norrköping kommer inte att kunna göra 4 mål. Här går slutsignalen. Titta, nu ska ni sedlare, alla supporter och alla in. För att gratulera detta fantastiska Häcken. Göteborgslaget som bara för ett 10-tal år sedan inte var bättre än i division 5 i Göteborg. Har nu tagit sig upp i allsvenskan. Jag vill gratulera BK Häcken till allmänt fotbollsspel 1983. Var trots allt besviken, Norrköpings speaker säger. Han gratulerar Häcken till allmänt fotbollsspel 1983. Och så hissas spelare, och förmodligen så får man väl kanske tag på någon ledare också. Hissas så småningom lyckliga Häckenspelare och alla som går runt. Och väl egentligen inte riktigt tro på att det här är sant, men det är faktiskt så att det är sant. Och här är fantastisk lycka naturligtvis. Här står hela gänget. Mats Johansson, Lars-Gunnar Lindgren, Kenny Andrén, Pekka Väyrynen, Stefan Andersson, Ulf Karlsson, Roger Johansson, Peter Friberg, Alf Johannesson, Reine Almqvist, Sonny Karlsson, Harald Sörensson, Lasse Hartvig, Raff Raffsson och allt vad de heter som har varit med och hjälpt till det här. Och här knökar man sig nu ut till ett omklädningsrum naturligtvis, som man nu längtar in i för att riktigt få rå om varandra och få känna den här segern sötma att ha tagit sig till allsvenskan. Kanske det svåraste som finns i idrott. Det skulle möjligen vara elitserien i ishockey också, som är lika svår, kanske ännu svårare med tanke på deras system att spela. Men det här är bra nära.
Här kommer då en Pommacksflaska, för det är väl Pommack, uppkorkad. Kenny Andrén tar första klunken och sen går flaskan runt till övriga lyckliga Häckenspelare. Jag ser Ulf Karlsson med gröten och Thomas Johansson har en liten slurk. Och så fick man en flaska till att dela på. Reiner Almqvist lycklig. Och här kommer då Agnes Simonsson i röd träningsoverall in för att ta emot segerns sötma. Det känner den. Kicke Nilsson är också där inne. Hissa Agne, hörs det. Och då tar man både Agne och Kicke Nilsson. Och det är ju bra att bli hissad så här, för det är ju ingen risk att man hamnar i marken så att säga, med så många starka armar som hjälper till. Titta på de här bilderna och njut. Ja, det verkar så. Det är lite gammalt rekordmagasin. Och det är väl ofta så att alla som jobbar kring det har en viss inverkan. Men den största har spelarna själva. Och de har överträffat sig själva både i serien och i kvalet. Och det är det viktigaste. Jag kommer ihåg förra året när ni förlorade mot Elfsborg i ett kval. Allting var deppigt och det var förtvivlan på många Häckenhåll. Och ett år senare så har ni ändå lyckats ta er samman och gå till Allsvenskan. Ja, det var jobbigt i vintras att träna. Det var jobbigt de första seriematcherna. Men vi plockar poäng och vi börjar komma igång. Vårt spel börjar rulla igen, särskilt anfallsspelet. Och allt eftersom hösten har lidit här så har vi blivit bättre och bättre. Och vi verkar ha pickat in formkurvan just till kvalet, så det är en bedrift killarna har gjort, det är ingen tvekan om. Vad är styrkan med spelarna hos just Häcken? Ja. Jag tror nog att det är lagandan, lagmoral, det är de två största bitarna.